Ja, då går vi vidare till nästa programpunkt. Och då hälsar jag Johan Lindblom välkommen från Västarvet. Han arbetar som copywriter och digital kommunikatör i Västarvet. Och han ska tala om Allt är i rörelse, en digital utställning om kulturarv och hållbarhet. Och då finns det lite mer luft för dig här nu, lite mer tid. Och vi kan få in frågor också kanske. Varsågod Johan. Tack så mycket. Jag tänkte prata om den här digitala utställningen som vi publicerade i början av februari. Och kanske inte gå in så där hemskt mycket på hur struktur och innehåll och allt sånt ser ut, men det var också ett metodutvecklingsprojekt kan man säga, som handlade väldigt mycket om att bli en lite mer digital organisation. Och då föll det här bra ut kan man säga, så jag ska prata lite grann om involvering, crowdsourcing och digital storytelling. Och det ska inte bara bli en sån buzzword bonanza, utan utgångspunkten var att de senaste åren har det ju varit en livlig diskussion i media om kulturarv, kulturarvsbegreppet. Vi pratar väldigt mycket om normkritik och identitetspolitik och så vidare. Vi har ju fått en ny kulturarvspolitik och det gjordes en undersökning förra året, 2017, publicerades tror jag i början av 2018, som heter Eurobarometer. Och den visar att 87% av Sveriges befolkning anser att kulturarvet är viktigt för dem personligen. 80% i Sverige, eller invånarna, besöker ett museum årligen. Och 2017 var det, som jag tror ni vet, lite drygt 28 miljoner museibesök. Vi är bäst i Europa på det här, tydligen. Anledningen till att man gjorde den här undersökningen var ju att i år är det Europaåret för kulturarv. Och inför det så försökte man liksom ta tempen på hur kulturarvet liksom stod sig. Och då började vi fundera, vi i Västarvet jobbar ju alla med natur och kulturarv, men här fokuserade vi på kulturarvsdelen mest. Vad helt enkelt betyder egentligen kulturarv? Vad är det och vad betyder det? För det är ju inte riktigt samma för oss allihopa. Vi har olika erfarenheter, bakgrunder, olika insikter och så vidare. Vi kan säkert alla enas om att kulturarv är mänskliga avtryck i förfluten tid eller något sånt där. Men vad betyder det? Så vi var egentligen ute efter en mer personlig relation till kulturarvet. Och för att bygga upp den här plattformen eller den digitala utställningen så tänkte jag att vi ska inte göra det här själva. Utan vi vill liksom se vad människor runt om egentligen då i Västra Götaland tänker och tycker om kulturarvet. Vi lärde oss ganska fort att hålla det här inom Västra Götaland var omöjligt när det är digitalt. För vi crowdsourcade nämligen in berättelser via sociala medier och framförallt då Facebook och Twitter. Och ställde tre frågor som man kunde svara på. Vad är egentligen kulturarv? Vad betyder det för dig? Och kan du ge ett eller ett par exempel? Det är ju inga lätta frågor för man tänker sig att du får det i din Facebook-feed eller så, utan det kräver ju kanske lite tanke och lite tid att göra det här. Vi har hört, tror jag, ett par gånger från Nordiska museet presentationer på Digikult som jobbar med platsen minnen.se och försöka samla in berättelser där. Jättebra teman, men det är jättesvårt att få människor att engagera sig och faktiskt skriva ner de där berättelserna. Så vi var väldigt glada när vi fick in ungefär 100 svar ganska fort. Varav hälften ungefär landade i utställningen. Och att andra hälften inte kom med beror ganska mycket på att det var många svar som upprepade sig väldigt mycket. Och det tillförde liksom inte någonting då. Och så här kan det se ut. Kulturarv är en ramsa på skolgården, en byggnad eller en utopi.
djupt i kulturarvet som ger djup åt mänskligheten. Bandet till tidigare generationer är en tröst. Vi ska alla födas och dö, men det vi skapar är inte förgäves. Handen upp vem som hade svarat det här i branschen. Kulturarv är det superrasistiska Lucia-firandet. Julbord, midsommarafton, fika, äta ål, patriarkatet, festivalkulturen, mansplaining, manspreading. Är det något ni känner att det här är det ni jobbar med? För mig betyder kulturarv identitet, kunskap och något att värna om, att vara stolt över. Vårt kulturarv är även viktigt som kunskapsbas, ger en ökad förståelse för olikheter, förändring och utveckling. Kunde varit taget ur ett strategidokument. Den regionala kulturarvs- eller kulturplanen kanske. Eller Melodikrysset och Janne Lukas på radion. Glassen storstrut och gamla jordbruksredskap som rostar bort i kohagarna. Som ni ser så är det här fyra korta exempel på några av de berättelserna som vi fick in. Helt fantastiskt tycker jag. Det är basen för innehållet kan man väl säga, den här mångfalden av röster och perspektiv. Och människors personliga relation till kulturarv framåt. Men det vi också ville göra var att visa på, eller i alla fall undersöka, en koppling mellan kulturarv och hållbarhet eller hållbar utveckling. Så det löper som en röd tråd, för att vi samlade in alla de här berättelserna. Men bakom kulisserna så jobbade vi också vidare med att fråga ganska många människor i branschen hur de såg på det här. Ställde, gjorde lite intervjuer, vissa skrev artiklar och så vidare. För att försöka göra den här kopplingen. Och det slutade med en ganska dynamisk mediemix med textbild, film, poddavsnitt och så vidare. Så det är... Det finns lite av varje att botanisera kring. Fokuset är liksom att det ska vara någon form av berättelser och reflektioner. Men också insikter från branschen då såklart. Och internt, det kan ju kanske vara intressant att prata om det i det här sammanhanget. Hur vi jobbar på ett museum eller i en förvaltning eller organisationer och liknande. Så jobbade vi, Västarvet innehåller... 6 museer och 8 andra verksamheter. Här har vi jobbat helt över enhetsgränserna och närmare 100 kollegor har varit involverade i det här. Och då är det inte material som har liksom samlats in bara i utställningen, utan det har blivit berättelser som vi sedan har distribuerat i våra sociala mediekanaler. Vi har också fått ganska många i förvaltningen att pröva på nya medieformat, våga filma med mobilen, sätta sig och spela in poddavsnitt. Det kan man väl säga var lyckoträffen. Alla som gjorde det vill bara fortsätta. Så att det kanske kommer mer av det. Och dessutom när vi frågade runt i museisektorn framför allt, så har vi också skapat nya relationer och byggt upp nätverk. Och det ligger till grund till det vi kan göra nu med den här utställningen som vi kallar det. Vi har skapat ett innehåll som vi då hoppas bjuder på kunskap, inspirerar och engagerar. Vi kan använda det här innehållet i hela det publika ekosystemet, från e-post till nyhetsbrev till hemsidor. Vi har, tror jag, 30-40 olika sociala mediekanaler i Västarvet. En digital utställning på digitala villkor. Det innebär att vi nog inte riktigt förväntar oss att man sätter sig och botaniserar och ser hela den här utställningen på en gång. Så som man gör vid ett museibesök. Att du är där några timmar och sen har du sett den och så går du hem. Utan vi har det ungefär då 110 artiklar och berättelser i utställningen i olika format. Vilket innebär att om vi delar ungefär 2 stycken i veckan på våra sociala medier så har vi content för ett år. Och det är liksom det som är grunden för det vi
eller man kallar för episodisk kommunikation, att genom mikrostories bygga upp ett större narrativ. Oj, ursäkta. Så det blev ungefär 110 berättelser. Det växer lite, det är lite svårt att sluta. Flera människor vill vara med och det är möjligt att via sajten lämna in fler bidrag. Men någonstans var vi tvungna att hitta ett läge där vi var tvungna att tematiskt sortera upp det. Och då blev det här. Platser med själ är ett kapitel om hållbara livsmiljöer, lite om modern platsutveckling, lite om den där kiosken där man kanske fick den första kyssen och så vidare. Kultur betyder ganska mycket saker. Det blir lite om språk och traditioner. Föremål som fortfarande berör oss, pratar liksom med oss fortfarande. Det sociala, social hållbarhet och någon form av resa mellan det lokala och det globala. Och det blev ett antal framtidsperspektiv, för vi tänkte att så får man väl ändå sluta. Vi behöver väl kanske tänka lite framåtlutat på något sätt. Så vi ställde återigen en ny fråga ut till olika nätverk. Om du bara fick välja en sak eller en företeelse från vår tid som du tror i framtiden kommer uppfattas som ett viktigt kulturarv, vad skulle det vara? Det är ganska roliga svar där också. Jag tror att fotboll någon gång kommer bli ett spännande kulturarv. Historiker kommer tala fascinerat om hur lekandet med en sparkboll genomsyrade hela samhällen och hur människor delade upp sig i klaner beroende på vilken färg på tröjan man tyckte bäst om. Tänk att det sträckte sig så långt att i nästan alla städer i världen inrättades jättestora tempel för att utöva denna lek med en liten boll. För att knyta an till Karin Åström Ikos här, föredrag från i morses. Offentlighetsprincipen. Det är en annan nivå där, inte mindre viktig. Och särskilt inte om man börjar fundera över slutraden här. Jag vet inte, ni ser kanske inte riktigt hela, men offentlighetsprincipen är knappast mindre relevant idag när vi ser en tendens i samhällsdebatten där frågor kring faktaresistens och källkritik blir allt viktigare. Och om man ska komma till någon form av sammanfattande slutsats ur en mer, på en mer akademisk nivå när vi har tittat på alla de här berättelserna, så vad är kulturarv? Det är det som överlever, som har kapacitet att behålla relevans och utvecklas över tid. Och om man vill säga det på ett mer känslomässigt sätt, så gjorde vi en film med Ulla Skog där hon säger så här: kulturarv för mig betyder någonting vi inte kan vara förutan, för då har vi ju ingen historia. Utan våra kulturarv, det innefattar ju så mycket, skulle allt vara så erbarmligt fattigt och fult. Gud bevare oss. Tack så hemskt mycket. Tack så mycket, Johan. Jag tror vi har tid för en fråga, om det är någon som känner sig manad. Daniel som har micken nu, eller Thomas, det är Daniel. Tack. Men tack så mycket, då går vi vidare. Tack.